Annars hade jag bra sommar, hade jag. Bättre än de flesta, skulle jag tro. Bättre än A$AP Rocky. Han hade en dålig sommar. Jag är lite kluven när det gäller hela den grejen faktiskt. För att jag menar, jag är väldigt mycket emot alla typer av överfall och våld och sådana saker. Samtidigt så är jag för allting som tvingar Stefan Löfven att prata engelska. Det gör ju så många människor så glada. Han låter som min pappa när han är på semester och försöker beställa kaffe. Hello, I want a coffee, please. What? Americano? No, I'm Swedish and I want... Hade ju velat höra... Alltså, Donald Trump ringer Stefan Löfven. Det måste ju vara stort hos familjen Löfven. Man blir ju glad över den saken. Hade velat höra den diskussionen. När Stefan Löfven måste förklara för Donald Trump att han inte kan hjälpa till. No, I'm very sorry. I can't help you. No, I'm... You see, I'm statsminister. It's not like president. Statsminister, it's more like a suppleant in bostadsrättsföreningen. It's a... You can't really... Gulligt av Donald Trump att ringa och försöka i alla fall att få loss en landsman sådär liksom. Tror ni Stefan Löfven hade gjort samma sak ifall rollerna hade varit ombytta? Tror ni att han hade ringt till Donald Trump? I think not. Tror ni han hade ringt upp och bara: Mr. Trump, we have a problem. I have to be very tydlig. You have one of our finest hiphoppers. Ken ring. Oh, don't pretend you don't know Ken ring. He has written many, many fine songs like Häng regeringen. It's a good beat to it. Anyway, you have to let him go immediately. Because he has a spelning in Granby Centrum tomorrow. You have to let him go. Or you will make many people so disappointed. 20 people. Very disappointed.